Glimt Sport presenteras i samarbete med Custom Golf Scandinavia och Karlstad Club Fitting. Karlstad Racket Center. Nu är utomhusbanorna öppna för säsongen. Och Roems Maskin. Vi tar hand om era fastigheter. Det klassiska fotbollslaget Degerfors IF och Stora Valla, där fotbollstraditionen bokstavligen sitter i väggarna, är till mångas glädje åter tillbaka i Allsvenskan. Och vilken inledning man har gjort på de första 8 matcherna. Med 3 vinster och 2 oavgjorda matcher så har man samlat ihop 11 poäng och ligger på en 7:e plats i tabellen inför EM-uppehållet. Ja, det var väl lite blandat prestationsmässigt. Vi har väl gjort några riktiga plattmatcher tycker vi själva, och vi har gjort några riktigt bra matcher, och vi har varit bra i vissa delar av matcher och lite sämre i vissa delar av matcher. Så det var lite upp och ner, men poängmässigt så tycker jag att vi har gjort det väldigt bra. Plocka de här 11 poängen på 8 matcher är bra. Så poängskörden är mycket bra, eller väl godkänt, och det andra kan vi lite bättre i vissa matcher. Kom ut direkt där mot AIK på Friends där, och det blir ju lite grann en ny djungel. Ja, och sen tror jag vi hade en väldigt bra försäsong bakom oss och självförtroende från förra året. Så jag tror, jag vet inte, vi har pratat lite om det där. Nu får man ju gå till sig själv, men jag trodde nog, det kändes som att man var lite för kaxig inför den matchen också. Vi skulle vinna den matchen, det var inte okej med en pinne, och så där kände man lite grann. Så det var lite tuffare än vad vi trodde, och plus att vi inte gjorde en prestation som var tillräckligt bra. Så det var lite uppvaknande där, och sen gick vi vidare mot Kalmar och känner att ja, det kan inte bli sämre, och så gör vi en ännu sämre prestation. Samtidigt så kunde vi ha fått med oss ett på en straff i slutminuterna när de körde över Dahlström där. Så med lite flyt, så även om prestationen inte var bra, så kunde vi ha fått med oss en pinne där i alla fall. Men sen har det rullat på bättre tycker jag, och de sista matcherna var riktigt bra. Men när man är där uppe här nu så i Allsvenskan här, folk börjar ju titta på tabellen och ja, vilka är de sämre lagen, vilka ska man efter sig, och snacket börjar direkt. Ja, det är klart det. Så i Degerfors här, våra supportrar tycker att det är dåligt om vi förlorar mot Malmö, AIK och Hammarby och de här. Så det är klart att det är kul när de har de kraven på oss. Men för oss handlar det om att i första hand 3 lag bakom oss. Sen vill man ju komma upp så högt upp som möjligt i tabellen. Men vi är väldigt ödmjuka. Vi vet vilka prestationer det krävs i varje match. Och det var rätt skönt nu att vi hade 8 tuffa matcher och sen få ladda batterierna lite grann. För nu är sommaren och hösten väldigt lång här. Det var ju någon match där ni fick byta 4 spelare emellan 2 matcher. Det är ju rätt mycket, men ni klarade det också. Ni var inne i en bra period där. Ja, sen har vi en bredare trupp i år. Vi vet om att det kommer att gå hårt på vissa spelare, så jag tror att det är bra att kunna göra lite rotationer. Men det är ju Tobbe och Adde som sköter liksom det. Men de har ju förutsättningar till att göra det då truppen är lite bredare än vanligt. Det är ju slagit några av de stora klubbarna i Sverige här och förlora några som ni egentligen ska kanske ha efter. Det här är ju viktigt att vinna rätt matcher nu framöver. Ja, så är det ju. Nu vet man inte riktigt vart det tar vägen, men det är klart att de här lagen som vi har vunnit mot, de kommer ju vara med i toppen. Vinner mot Djurgården. Ja, de kommer ju vara där uppe. Så det är klart att det är bra. Men det är lite typiskt Degerfors. Man har ring och förlora och man går ut och slappnar av och man får till sitt eget spel på ett bra sätt. Sen var Djurgården bättre än oss här. De hade ju mer boll. Men jag tycker väl att vi gör det vi ska i en sån match. Försvarar oss bra och sen tar vara på det som dyker upp. Sen gjorde ju Edvardsen ett mål där som kanske inte händer varje vecka. Genom året kanske utav den digniteten. Men om vi tittar på målvaktssidan, Diawara har ju varit lysande. Ja, väldigt, väldigt bra han var det. Sen har ju även Jeff stått en match och varit väldigt bra också i Norrköping där. Så det är klart att det har känts jättebra att ha 2 bra målvakter. Men framförallt då Ismora som har räddat oss vid ett flertal tillfällen. Backsidan där, den har också fått bytt lite grann. Ekeroth var borta någon match och sådär. Men ni spelar rätt djärvt, gjorde ni framförallt i början. Ja, jo, men så är det. Sen har vi haft Granat och varit skadad. Och vi har väl hållit nollan de 3 av de sista 4 tror jag, och det är bra och liksom en trygghet bakåt där man inte släpper in mål. Då vet man i alla fall att man har med sig minst en poäng, och sen är det, jag har ju alltid sagt att vi brukar alltid göra mål framåt. Nu är det ju lite svårare i Allsvenskan, det har vi märkt mot Halmstad sista matchen, så orkar vi nästan inte skapa någon målchans. Så det är inte bara liksom att tro att man ska skapa 5-6-7 lägen i matchen, utan ibland kan det bli så att det blir 1-2 målchanser och då gäller det att försöka ta dem. Men håller man då nollan så har man i alla fall en poäng, och det var, även om inte spelet stämde 100 mot Halmstad, så får vi med en pinne, och det är starkt också tycker jag. Mittfältet, Gravius och Kalén, där har varit liksom kittet i laget här, och de har ju gått varenda minut av
säsongen så här långt. Mm, de har ju gjort det jättebra också. Jag tycker ju liksom att de flesta... De liksom kompletterar varandra. Ja, det gör de. Gravis har ju en fantastisk fot och Kalena har lite mer fysik och jobbar hårt och sådär. Så de passar jättebra ihop. Så det har funkat bra där också. Men jag tycker väl nästan samtliga spelare har gjort det bra. Sen finns det ju naturligtvis lite mer att kräma ur några, så är det ju alltid. Men det är ju bra det också tycker jag. För en hel säsong, det är ju aldrig någon spelare som är bra en hel säsong, utan det går ju lite upp och ner. Och de som har lite, haft det lite tyngre, de kommer att komma. Och då kanske de andra som har varit bra nu får lite en större dipp och sådär. Så det är bra att inte alla är bra på samma gång. Mm. Anfallsspelet där, William Dahlström försvann här. Det var ju lite snack i början vilka roller de skulle ha. Men Edvardsson har varit stabil hela vägen. Han är ju en bra uppspelspunkt också. Ja, han, förra året ville ju han dra sig lite mer till vänster och hade ett bra samarbete med Axel där ute. Så det var väl det som han tyckte var bäst för honom. Men sen nu slutet här så har de ju varit att stoppa upp honom längst fram och fått hans kraft i djupled och sådär. Och det har ju visat sig vara väldigt lyckat. Så nu är han nog inne på att det är hans bästa positionen och det är just nu. Så, men han är ju ganska allround och bra på mycket saker. Men framförallt så har vi fått till ett djupledshot med honom längst upp. Så det har varit positivt. Mm. Om vi tittar på laget här och det är ett fönster då som öppnar här i mitten på juli, och ni är ju i det läget att ni vill ju etablera klubben mer och mer. Ni har ju några yngre S här som kan gå vidare. Hur tänker du? Nej, men just nu så tänker vi väl så att vi vill inte släppa någon. Sen är det ju så att det kan ju komma väldigt bra bud och sådär. Nu är vi ju på absolut högsta nivå i Sverige, så det kan ju komma bud från utlandet och sådär. Och deras serie börjar ju i höst, så de värvar ju som mest nu i sommar. Men jag har sagt tidigare att min ambition är inte att släppa någon. Det är liksom, allt handlar ju om att klara sig kvar här i år och sälja spelare och så vi liksom säljer vår plats. Det är inte aktuellt för mig. Men som sagt, det här är ju mer en styrelsefråga. Skulle det komma ett bud på x antal miljoner på någon spelare så får ju de ta det beslutet. Men så länge jag får vara med och peta och lägga mig så kommer jag säga nej till allt i sommar. Utan vi vill klara det här året och så får vi väl titta på det efter året i så fall. Om vi fortsätter att göra det bra och att det är några klubbar som är intresserade av våra spelare. Det är tråkigt man pratar om processer och säger, men ni får skjuta lite på den processen här första året för att etablera er där. Ja, så är det ju. Det är väl klart att alla klubbar vill ju sälja spelare. Så är det ju. Och det kommer ju vi också vilja. Men det här är nytt för oss, många av oss. Och vi vill ju se till att vi får en sportslig framgång och att vi klarar oss kvar i Allsvenskan. Så får man ett år att utvärdera och vi vet hur tufft det kommer att vara naturligtvis. Och så får vi ta med oss det och så får vi titta då vad som händer efter. Och som jag bedömer det så har vi ju kanske 2, 3, 4 spelare som är attraktiva för andra klubbar. Och... förr eller senare? Ja, jag tror det. Och det går ju inte att släppa alla i samma fönster heller. Då, utan då får vi ju försöka portionera ut det. Och det är väl så här man vill jobba, men just nu så är ju allt mitt fokus på sportslig framgång. Så det vore ju jättebra att få en sportslig framgång och sen att man kunde sälja 1 eller 2 spelare när man själv önskar. Ni behöver alltid höja budgeten, ja, lite på spelartruppen. Så är det. Och det är ju också en annan fråga för oss. Ska vi vara med på den här nivån? Så är vi ganska små nu omsättningsmässigt och ekonomiskt, så vi behöver ju höja vår omsättning, och det kan ju spelarförsäljningen vara en del av det. Sen måste ju liksom marknadssidan också hänga på, och om vi ska ta det här steget som vi vill ju kunna etablera oss i Allsvenskan, men just nu så är vi färska och vi behöver ha sportslig framgång, det är nummer ett. Mm. Världens största sport, fotboll, och i Allsvenskan det springer ju spelare från alla världsdelar. Det gör det. Det är kul, det märks att även om inte publiken har fått vara här ännu, hoppas vi att det ska släppa, så märks det vilket tryck och drag det är kring både fotbollen och Degerfors IF, så det är jättekul allting just nu. Och sen som man har ett sånt här break, det är viktigt att gå in bra i breaket. Hade ni varit på Häckens nivå här, ja. då blir det ett jobbigt uppehåll istället. Ja, och det är så långt. Ja, det är självklart att det blir så att man blir färgad av resultaten och poängen man har. Så hade vi haft 2, 3, 4 poäng, och då hade man kanske varit ett annat läge med att titta på att förstärka truppen och sådär. Nu känner vi att den här gruppen vi har ska klara det. Vi har gjort det ganska bra, även om vi tycker att det finns mer att kräma ur. Vi har liksom inte gjort... vi har gjort någon match eller delar av matcher topprestationer, men vi kan mer bättre. Så just nu känner vi oss trygga med den trupp vi har. Sen får vi se juli är långt. 15 öppna fönstret och det stänger väl en månad senare, så vi hinner ju spela 5, 6, 7 matcher där, och man får väl avvakta de resultaten också. Vi kan komma ihåg det också att det bara gått 8 matcher, det är 22 kvar. Vad tänker du om framtiden? Nej, just nu så har det varit sånt fokus på att klara av de här 8 så bra. Så just nu är man lite urlakad och trött, och det ska bli skönt med några veckors ledighet innan vi ska satsa om igen. Men det kommer ju naturligtvis bli en väldigt lång höst, 22 matcher på ett bräda, där kommer det vara. Så det handlar ju för oss om att samla energi och göra det här uppehållet bra. Vi åker på ett kort läger till Gotland och förbereder oss, och sen sparkar det igång med Östersund, Hammarby, Malmö, och så rullar det sen.
Jag tänker på det, under den här tiden som ni vilar laget här och lite grann så. Hur länge släpper ni dem? De får nästan 2 veckor. Så de tränar imorgon sista passet och sen är de lediga 2 veckor. Och sen samlar vi ihop oss och sen drar vi till Gotland 5 dagar. Och sen har vi någon träningsmatch där och sen är det dags för Östersund 3 juli. Sen ska vi ju följa Sverige i EM också lite grann. Förr har man ju haft stenkoll på såna här grejer. Nu har jag knappt koll vilka dagar de spelar. Jag tänkte komma till det här så att man... när du ser på EM här och nu kommer ju inte Toivonen, Degerforskille, tyvärr skadad här då, och motståndare till er i normala fall här, men vad tror du om chanserna? Nej, men jag tycker att vi har ett bra lag. Man måste ju vara realist också. Betoning på lag. Ja, så är det. Och sen, jag menar, vi har ganska intressanta spelare offensivt. Det är väl hur vi klarar defensiven, så tror jag. Någonting jag har sett det sista och liksom följt hur de har sett ut i klubblag och så där spelarna. Men den offensiven tycker jag ser intressant ut. Så jag tror nog att det är väl lite som oss, att mål framåt tror jag att man kommer att göra. Sen gäller det att liksom få stopp bakåt också. Men tror på EM-guld eller sånt där är ju inte realistiskt. Men jag tror att vi kan ta oss vidare och kanske häxa lite i slutspel där. Så vi ska nog ha ganska höga förhoppningar, men vi får inte vara orealistiska heller. Jag måste fråga en sak här. Sporten har ju varit viktigast för dig, men det har ju hänt jättemycket runt. Hur har det påverkat? Det måste ha varit en torktumlare nästan i mellanåt. Ja, det är klart att det har varit mycket folk här och arbete, men det är ju kul liksom att det händer grejer och det blir fräscht och fint. Så jag tror att när det väl får komma publik så tror jag att de tycker att det är väldigt trevligt att vara här på Stora Valla. Och det kommer ju förhoppningsvis hända mer grejer. Om vi får sportslig framgång i några år så kommer det ju vara en ny läktare också. Så där. Så den är ju lite i behov av upprustning också. Det har inte hänt jättemycket sista åren, så det är jättekul att det händer saker. Ja, jag har en viktig roll här också när den här skiten håller på, som jag säger här. Ja. Och även för mig här att kunna följa ett lag, positivt lag i närheten av, som är nära hjärtat på många. Ja, nej, men det är klart. Där har ni en viktig roll. Ja, det är klart att man märker ju att många längtar. Och det bara hoppas nu att vaccinet biter och att värmen kommer, så kommer det att bli bättre och bättre. Och just nu så börjar det väl 1 juni med 500 sittande och då är vi lediga en månad, så det har ju pratats om 3000. Det händer mycket bakom utanför. Det gör det. Så förhoppningsvis ska vi få plocka in 2-3 tusen i juli när vi återsamlas mot Östersund. Det vore fantastiskt att få spela för publiken. Ja, när ni kör över den Örebro där, som ni i princip kör över i första halvleken. Och jag var ju här den matchen när Ottosson blev skadad, när det är 9 tusen på läktaren. Ja, det är klart att, det ska bli kul när de är tillbaka, och det tycker jag alla lag. Och det är klart att får vi in 3000 på Stora Valla, om det skulle vara så kommer det ju att vara bra tryck här. Och det är klart att vi har fördel av det, så är det. 8 matcher, 5 mål, vad säger du? Nej, men det känns bra. Efter en knackig första del så har jag jobbat på och 4 bra senaste matcher. Mm, du har ju varit bra i ettan, du har varit bra i superettan. Nu gör du skillnad i allsvenskan också. Vad har du gjort med dig själv? Liksom, vad förändrar? Eller har du bara tränat mer? Eller ja, jag har tränat mer och utvecklats. Och har Degerfors IF som tror på mig och låter mig spela mycket. Och det gör att jag utvecklas. Det är då du utvecklas som mest, när du får spela matcher. Du var lite orolig i början här när du inte vann matcher. Och du fick inte de bollarna riktigt. Nej, men det är ju så. Det var mycket nytt för många i början. Och vi hade ett spel som kanske var lite för lättläst i början, och då gäller det att skruva på vissa nycklar, och det tycker jag vi gör, och vi har en bred variation i vårt spel. Och det är en annan nivå på försvararna också. Ja, men det är det. Så det krävs ju en del för att skapa målchanser. Och du sticker ut ibland, du lovar 10 mål, det är lägsta nivån för dig i år. Jo, men det har jag haft sen jag kom till Karlstad, egentligen skamgränsen på 10 brukar jag säga. Oavsett vilken nivå det är så vill du som anfallare över 10, och det är inget nytt även fast jag spelar allsvenskan. Nej, mycket matcher kvar också, vad tänker du? Ja, vi har 22 matcher kvar, lite semester först och sen så är det på Gotland, och sen så är det bara att förbereda sig för en lång höst. Vad säger du om säsongen så långt? Nej, men säsongen har varit helt okej. Vi slutade på 11 pinnar efter 8 omgångar, och det ska vi absolut vara nöjda med. Och även om starten kanske inte riktigt var som vi ville eller hoppats på, så blev vi kanske lite tagna på sängen efter en bra försäsong, och vi kanske trodde någonstans att det skulle gå enklare när väl serien drog igång. Så att det tog några omgångar innan vi kom in i det, men vi började därefter i rätt ände egentligen med jobb och hur vi liksom
är på plan för varandra. Och därefter kom spelet och målen och det som behövs för att vinna. Liksom. Ni var modiga i försvarsspelet. Ni spelade ur allting i början. Vad säger du om det? Nej, men det är ju lite vår identitet om man säger så. Vi vill spela fotboll, men vi lärde oss väl ganska snabbt att vi måste variera vårt spel också för att öppna upp för vårt fina passningsspel. Så det var det vi ändrade lite på, och därefter har ju allt sett mycket, mycket bättre ut. Så att det är väl någonting vi kommer ta med oss in när väl höstsäsongen drar igång. Ni har ju slag och topplag som Djurgården här och kanske förlora mot lite sämre. Det gäller ju att vinna mot rätt lager. Ja, nej, men sex poängsmatcher hela tiden. Ja, nej, men alla matcher är tuffa. Oavsett om man möter Djurgården eller Mjällby. Liksom, det kanske är till och med svårare att möta sådana lag som verkligen vet att så här, det här är ett lag vi behöver slå. Det är sex poäng. Ja, men precis. Och jag menar, det är ju lätt att tagga till när man möter storklubbar liksom. Och kanske stora namn om man säger så. Men det är liksom, så länge man vinner matcher så spelar det inte roll vilka man möter egentligen. Du är en som hatar att förlora. Ja, verkligen. Det spelar ingen roll om det är match eller träning. Synd att inte alla är likadana i laget bara. Fantastiskt. Så är det långt för dig. Ja, alltså det är klart att jag är jättenöjd. Det har gått ganska bra och ibland får man vara lite stolt över sig själv och jättestolt över grabbarna också. Lite tuff start, men att vi ändå kan lära oss utav den och gå vidare på något sätt är jättebra gjort. Så nu hoppas jag att vi kan allsvenskan och vet vad som krävs för att ta poäng. Liksom. Uppväxt i Örebro här också. Det är ju egentligen huvudmotståndare till Degerfors. Ja, nej, men det är klart att det är lite speciellt och man får lite folk som är på en här i krokarna och åt båda hållen egentligen. Så nej, men det är skitroligt att det finns lite prestige i det och lite sådär, så det är jättekul. Ja, det måste ju kännas speciellt här på Stora Vallan när ni möter Örebro och du är med i Degerfors och ni spelar ut dem i första halvlek. Ja, nej, det är klart att det är speciellt. De kommer från egentligen ganska bra självförtroende med två raka vinster tror jag. Men vi vet att vi är jättestarka här på Valla och vi fick det att se ganska enkelt ut. Så, ja. Vad har du för förklaring till att det har gått så bra här nu då? För ni är ju ändå 11 poänger och en sjunde plats. Nej, alltså jag tror att vi är en jättebra grupp, enkla att jobba med. Sen har vi tränare som är liksom tydliga med vad vi ska göra och lyckas nå ut med det också från match till match. Och helheten är egentligen bra för att vi ska kunna lyckas. Det är en härlig tradition som sitter i väggarna här också. Ja, jag tycker det. Det är ju rätt personer i klubben och runt om och sådär. Så, och de har ändå även varit noga med att ta in rätt spelare som passar in, och det är en jättebra grupp. Så, ja. Härligt, men lite uppvalen också. Ja, det kommer lite konstigt med så här, 8 matcher och sen. Men vi är vana med konstiga grejer nu för tiden i dessa coronatider. Vad går det för Sverige igen då, tror du? Jag hoppas det blir ett långt mästerskap. Jag har inte så koll på de andra nationerna så, men det är såklart mästerskapssomrar är det bästa som finns. Springer mest nästan hela allsvenskan. Har du alltid haft en sån här bra kondition eller? Jag har alltid sprungit mycket. Jag kommer ihåg när man var yngre. Det var många som blev trötta på att man sprang så mycket när man mötte dem. Så, jag har alltid försökt springa mycket. Det har varit en av mina styrkor. Det är väl roligt att det syns på statistiken också. Ja, det är en sån som är jobbig att möta. Ja, det vet jag inte, men jag försöker springa mycket och göra jobbigt för motståndarna i alla fall. Sen får vi se vad de tycker om det. Men ja, vad säger du om de första 8 matcherna då? Två första matcherna är ganska kommit upp i nivå, varken med jobb eller kvalitet som vi vill. Sen kommer vi upp och gör en bra match mot IF Göteborg, en riktig krigarinsats, och lyckas få med 3 poäng där. Och då kändes det lite lättare? Ja, det känns väldigt skönt att få de poängen, som man känner att man lämnar nollan och även kommer upp lite i prestationen. Vi är ändå inte riktigt där vi vill vara med spelet, liksom. Men vi vet ju att vi kan mer med boll där vi hade förra säsongen. Och sen gör vi 2 starka insatser mot Djurgården och Norrköping. Får spela våra spel. Det är svårt såklart mot de där bra lagen att göra det hela matchen, men bitvis av matchen så kan vi spela lite med dem och jobbar hårt. Det var ju väldigt viktigt för att vi skulle kunna få poäng där, och sen mot ÖSK spelar vi ut hela vårt register, så
ja, nöjd med vad vi har, hur många poäng vi har fått, fast tycker vi kan mer spelmässigt och få ut. Du och Kristoffer Gravius här, ni har ju spelat alla minuterna och hållit ihop det här lite grann. Mm. Hur känner du med er kemi? Ni har ju väl tilltalade roller. Ja, jag och Kristoffer, vi har spelat ihop ett bra tag nu. Jag kom ju upp här efter halva 2019 och redan då spelade vi de flesta matcherna ihop. Och sen hela förra säsongen spelade vi nästan ihop också. Så vi har ju fått en bra kemi till varandra och vi, Kristoffer är en jättefin spelare så det är lätt att spela med. Men vi kompletterar varandra bra med våra egenskaper och vi har spelat ihop oss bra och roligt att vi har fått så mycket förtroende ihop för jag hoppas det syns och vi känner även själva att vi trivs ihop liksom. Så det här känns bra och vi kommer in i det mer och mer så det är roligt. Grabbar, skojar här om att det var du som var livvakten eran du och... Ja, Kristus är väl mer finlirare utav oss två så ja, det kanske ligger något i det. Uppehåll nu då, det är ju skönt med ett uppehåll men det kanske var roligt att fortsätta också när det har gått så pass bra eller? Ja, det är jätteroligt och det är därför vi håller på med det här, att vi vill spela fotboll och det är jätteroliga matcher att spela i Allsvenskan. Men ja, nu är det EM-uppehåll och då får vi ta en liten en skön semester och ladda om för de 22 sista matcherna. Vad går det igen då för Sverige tror du? Jag tror det går bra faktiskt. Jag tror det kan överraska lite så ja, jag tror på att det går bra faktiskt. Kristus Gravius här, andra delen av den här mittfältsduon, mitten på mittfältet. Vad säger du om säsongen så här långt? Den började inte jättebra. Vi hade två matcher där i början som inte kom upp i nivå. Spelade lite för svårt och man får verkligen känna på hur det var att spela Allsvenskan. Sen tycker jag det har blivit bättre och bättre för varje match. Och nu de senaste fyra har vi ju tagit poäng i alla matcher. Så att, det har varit en godkänd första del. Du briljerar med dina långa bollar och det är du som är lite mer spelmotorn. Jo, absolut. Det är det jag försöker bidra med. Styra och ställa lite och spela mitt spel. Liksom. Spela lite längre och lite kortare. Men jag tycker vi har hittat en bra balans i vårt spel, anfallsspelet. Vi har hittat lite längre ibland när vi har blivit lite pressade och liksom varierat anfallsspelet lite mer. Så där tycker jag vi har gjort stora framsteg. Sen så är det ju Stockholm har också hamnat här i lite mindre Degerfors. Hur har det varit? Du har ju spelat din bästa fotboll här. Nej, jag trivs otroligt bra här. Det är en väldigt familjär klubb. Man trivs otroligt bra och lugn och ro, så det är skönt. Och du och Kalena lirade i lag tidigare. Ja. Ni vet vart ni har varandra. Jo, men precis. Det visade vi redan förra året i Superettan att vi kompletterar varandra väldigt bra. Han är lite mer vinner dueller, vinner boll. Och sen kan jag spela mitt spel, så att vi kompletterar varandra väldigt bra. Långt uppehåll här nu då, vad tänker du om det? Det kanske inte kom väldigt lägligt för oss. Vi har ju spelat bra så sista matcherna, men det ska väl ändå bli skönt lite och ta lite semester och sen komma tillbaka ännu hungrigare och köra på. Det är kul med fotboll nu. Alltid kul med fotboll. Det börjar bli varmt och skönt ute. Ja, nu kommer värmen och sommaren och uppehåll. Ja, då gör ni ett uppehåll. Ja. Men det har varit en trevlig vår här. Ja, absolut. Tittar man så över förväntan, om man tittar rent poängmässigt bara där, så är det ju över förväntan om man tittar på den starten. Samtidigt så hade vi en tuff inledning av serien, men både prestationsmässigt och även poängmässigt. Då. Men samtidigt är det bra lag och jag tycker vi har växt in i spelet i Allsvenskan allt eftersom, och det är inte så konstigt. Det har varit mycket uppståndelse och nytt för många spelare och även för oss ledare med. Så, en god känsla när vi går på ledighet här. Då. Efter de där två första matcherna, det blir ju lite grann... Ni har ju dominerat matcherna många gånger i Superettan. Hur gick dina tankar då? Nej, men det är klart, vi har ju en tro på vår grupp som alltid är stabil. Vi vet ju vad vi är kapabla till, vilket vi har visat under. Men trodde ni på spelsystemet då? Ja, men absolut. Det är inget tvivel i det. Det är mer att vi får själva att tro på saker och ting. Vi har ju visat det under cupspelet och träningsmatcherna. Men även om att vi liksom, då hade varit förvånade om ingenting hade stämt under hela året. Men det är små grejer. Det är liksom för oss att handla om att värdera var ytorna finns. Hur gör motståndarna? Vilka ytor vill de stänga ner? För de är skickligare på det. Det går lite snabbare och då har vi blivit bättre att anpassa oss till det. Jaha, då motståndarna pressar jättehögt här, då borde det finnas ytor någon annanstans på plan och för att hitta en bättre variation i våra spel. Då. Men jag tycker vi har växt in i det och det är ju för vår del är det ju lite tråkigt att vi tar ett uppehåll här nu på ett sätt. Vi behåller den här goda känslan, men
det är ju säkert på att vi kommer komma in tillbaka i den lika starka som vi avslutar här. Mm. Förlorar de två första och åker ner till Göteborg. Man tänker, ja, hoppas de får göra ett mål nu då, i alla fall, och då gör ni tre. Vad säger du om den var viktig den matchen för er? Ja, jätteviktig. Det gör ju en, framförallt att vi gör en bra prestation, vilket vi har tryckt på mycket. Sen är det ju givetvis behov av poängen också, att de behöver komma in allt eftersom för att bygga självförtroende och en tro på det man gör. Utan gör ju en fantastiskt fin match där, har ju 3-0 och sen kommer 3-1 och 3-2, och det är inte så konstigt att det blir kanske lite extra stirrigt när man inte haft någon poäng tidigare och sen började tappa en 3-0-ledning slutet. Men starkt av killarna att kunna reda ut det var en jätteviktig trea att ha med sig in i fortsättningen. Mm. Och sen så det här med att ni har haft en del skador också som faktiskt egentligen också har stört er, men på något sätt så har ni ju gjort så att det ändå liksom har ni kommit tillbaka. Ja, precis. Ja, men det stämmer. Vi har haft lite skador och lite ändringar blev i elvan, och Kalmar-matchen var ju väldigt rörig tycker jag, med lite skador under matchen, byten. Det var ju inget jättebra, och samtidigt en hemmamatch som vi fick spela på, inte våran hemmaplan heller, så det är ju, ja, vi har haft två hemmamatcher om man tittar här av de här åtta stycken också, och ändå tagit så pass många poäng, och det är ju här hemma lagen, eller hem på sin hemmaplan lagen vill ta poäng, och vi på Valla. Och så har det varit mycket diskussioner naturligtvis om plan, och det här är ju varje år här om vi ska spela första matchen i Örebro eller inte, men ni vill spela på gräs? Ja, självklart. Det är ju det är det vi tränar på. Det där är ju fotbollen spelas på om man tittar ute också. Sen förstår vi ju förutsättningarna är ju en annan sak om det är ju nere i Skåne eller här, det är ju någon månad före man tittar så, men det är ju, då är det bättre att prioritera en match borta och kunna spela majoriteten här. Det är ju en fördel för oss också att ha en gräsplan mot många lag som har konstgräsplaner också. Det är en större omställning för dem. Sen går ni ju in i alla matcher med samma inställning. Men det här med att ni egentligen så är det ju vissa matcher som är klara sexpoängsmatcher. Ja, nej, men så är det ju. Det blir så när det skiljer så pass mycket. Samtidigt så är det ju, har vi fått en god känsla här nu, vet att vi kan slå alla lag. I slutändan så handlar det om ett visst antal poäng vi ska ha för att klara sig kvar. Det handlar väl om en 30-32 poäng i slutändan, även om inte vi pratar så mycket med spelargruppen om det, utan vi jobbar bara prestationer och visar att vi kan slå Djurgården som var obesegrade fyra matcher hemma. Visst, med lite mer studs som man behöver ha och vinna dem där. Vi tar poäng mot Norrköping borta. Så det är ju också en god känsla. Sen finns det ju matcher som är viktigare, som vi hade derbyt här mot Örebro, att kunna vinna en sån match. Och den första leken ni gör där, den är ju är väldigt bra. Ja, väldigt. I ett sånt derby också, att kunna hitta en sån bra anspänning till matchen, att det inte bara blir hjärta och lite hjärna, utan vi hade en bra mix av det båda, och det är oerhört imponerande också. Sjunde plats i tabellen. Hur mycket ser du på tabellen? För det är ju jämnt neråt. Tittar du uppåt eller tittar du neråt? Nej, tittar egentligen ingenting. Det är som du säger. Det är så tråkigt ändå. Man får fokusera på nästa match. Alltid så svär man iväg och börjar man räkna poäng och inte här och nu, så är det ju också farligt igen. Utan nej, inget fokus i tabellen. Visst, vi har 11 poäng, vilket är väldigt bra på 8 matcher om man tittar så. Är du nöjd? Ja, nöjd så. Samtidigt är det farligt att vara nöjd. Det vill vi inte vara heller. Vi vill hela tiden utvecklas och bli bättre som lag och som spelare och vi som ledare med. Så vi jobbar ju stenhårt för att bli bättre. Mm. Hur lägger ni upp det här uppehållet nu? Vi hade ju sista matchen här i helgen här. Vi tränar på maj ut. Sen får killarna 2 veckors ledighet utan gemensam träning. En vecka, 10 dagar där de inte ska göra något. Där de bara ska ta det lugnt och vila, för det kommer en lång höst. Vi ska ju hålla på ända in i mitten, början på december. Så de har lite egna program och ska jobba med fem pass så här innan vi drar igång med uppstarten igen på ett litet miniläger. Mm. Östersund 3 juli, sen så öppnar ett fönster 15 juli. Och det påverkar ju dig jättemycket, men det där låter du Werner sköta. Ja, det är ju Werners jobb att göra det där. Jag hoppas vi får behålla våran trupp så intakt som möjligt. Sen förstår vi många bra insatser i vårt lag. Att jag tänker på killar som Kallén, Edvardsen. Det är jättemånga som har varit duktiga, och det vore ju konstigt. Det är ju ett skyltfönster. Det är ju högsta serien nu i Sverige med, och det är ju klart, det är inte bara klubbar i Sverige som kanske tittar, utan även runt om. Men återigen viktigt både för oss och för spelarna själva att hitta fokus på det de ska göra. Sen blir det Werner och andra lirare, agenter som får sköta det där. Men det känns som ni har växt in lite grann i kostymen i alla fall. Ja, absolut, absolut. Det tycker jag. Och vi har verkligen visat att det här vi ska vara. Astrid Sekman, du höll uppvärmningen. Ja, jag brukar ju göra det före matcherna, och idag skulle vi göra en liten special för parkskolan.
liten sommargrej, så det var jätteroligt. Du är ju en legend inom fotbollen. Du kan väl berätta lite om dig själv? Ja, jag är ju född här i Degerfors och jag spelar i alla lag, från pojklag till A-lag. Så jag var ju med redan på 60-talet. Så jag har ju upplevt de riktigt stora spelare här. Sen har jag ju följt hela tiden och flyttat till Karlstad. Och sen kom jag tillbaka till Degerfors 1993 när Grip tog över och började. Sen har jag varit här. Så jag pendlar emellan och man där går 5-6 år i veckan. Mm. Vad är det för något speciellt med Degerfors? Du säger? Jag vet inte vad det är, men någonting är det ju. För jag tror vi kan det här. Traditionen, vet du, och det är ganska trevligt att vara här. Så alla som kommer hit, nyförvärv, det går några veckor sedan när de är inne i den här rytmen. Och det är ju mycket, mycket spex och så. Så att det är ju ingen storstadsmentalitet, utan det är jättebra är det här. Jag vet ju att du är 76 år nu. Ja. Hur länge sedan var du var med? Är du med fortfarande på tvåmålsspel eller? Det har du gett mig med. Ja, det har gett mig med, vet du. Var länge sedan? Ja, det är något år sedan var det. Men nu är Solberg här. Nu kan Solberg vara med, vet du. Han är lite yngre han. Och Adde, vet du, det här är bra. Vad tycker du om laget då och säsongen? Ja, det är fantastiskt. Det ska ju egentligen inte gå. Ja, jag är så imponerad så det är helt makalöst är det. Men nu är vi ju bara en liten bit på väg, så resten är ju kvar. Men det som har varit hittills har ju varit grymt bra. Hur länge har du varit involverad nära fotbollen? Hela livet? Ja, det har varit i och med att på 60-talet och 50-talet, det fanns ju bara fotboll här. Så sen har jag ju aldrig slutat, utan jag har hållit på över hela. Du kör så länge det går? I år i alla fall. Glimt Sport presenteras i samarbete med Custom Golf Scandinavia och Karlstad Club Fitting. Karlstad Racket Center. Nu är utomhusbanorna öppna för säsongen. Och Roums Maskin. Vi tar hand om era fastigheter.